अपने स्टेज पे बुलाता हूँ हमारे आज के नौजवान अदनान जमील को कि वो आए और स्वीडिश ज़बान में अल्लामा इकबाल की एक मुख्तसर नज़्म और इकबाल का तारुफ। आप सब हमदन गोश हैं, मैं उसके शुक्रगुजार हूँ। अदनान जमील। Assalamu alaikum. Hej allihopa. Om du blott vet din egen inre kraft, så bygg ett hav på dina tårars saft. Sök inte tigga månens ljus som stör. Lys upp din natt med dina egna strålars glöd. Det här var en vers skriven av den store poeten Allama Iqbal. Som ni säkert redan känner till är Allama Iqbal en av de främsta poeterna från Pakistan och betraktas även som Pakistans nationalskatt. Iqbal utbildade sig till jurist i England och därefter började han skriva poesi både på engelska, persiska och urdu framförallt. Iqbal studerade även andlighetens olikartade utvecklingar i väst och öst, vilket man kan återfinna i otaliga av hans dikter och poesi om islam och Gud. Varför Iqbal kallas för Pakistans nationalskald är nog för att det är tack vare honom som vi har ett land som heter Pakistan idag. Efter att ha blivit vald in till parlamentet i Punjab 1926 ökade hans politiska närvaro och han kämpade för muslimernas rättigheter. Allama Iqbal la fram tvånationsteorin, vilket innebär att muslimernas område skulle få självständighet från Indien. Och hans vision visade sig bli sann när britterna lämnade indiska subkontinenten och Pakistan och Indien blev två egna länder. Nu ska jag framföra en kort dikt av Allama Iqbal som heter Din inre kraft. Vår värld är en kaskad av ljus och färg. Vår värld har dödens tvång djup i sin märg. Den är ett tempel byggt av ögats blick och där livets enda krav blir ät och drick. Din andes första anhalt, resenär, men inte färdens slutmål ligger här. Bryt igenom barriären, tum för tum. Sök lösa gåtan bortom tid och rum. Till världar som ej syns ska du nå ut och se att livets urgrund ej tar slut. Det målet kan du alltså hinna till om du blott tänker stort och ärligt vill. Men resan genom livets korta år får visa vad din inre kraft förmår. Tack så mycket att ni lyssnade på mig.